1234 står så här att beräkna f 5 f 3 om i a f av x är lika med 10x plus 6. Vad innebär Som sagt, det ska vara 56 där. 10 gånger 5 är 5. 10 plus 6 är 56. Sen det nästa är 10 gånger 3 plus 6. Och här kommer det 36. Och Då har vi f av 5 som är 56. Så det här är med f av 3 som är 36. Då har vi 20. I B, exakt samma men en annan funktion, där f av X är lika med 15 minus 4X. Så vi e, F av 5 så har vi 15. Det är en blå jämn men det gör inget. Minus 4 multiplicerar med 5. Då får vi 15. Minus 20. Och sen har vi FF3, så är 15. Minus 4. Multiplicerar med 3. Så har vi 15. Minus 12. Och då får vi i den här nu då, där, så får vi negativ 5 som är F av 5 och sen som är F av 3 så får vi positiv 3 men det är minus så negativ 3 eller minus 3 så får vi negativ 8.